Hejsan hejsan och välkomna till den här föreläsningen som ska handla om skolan, fritidshemmets och förskolans historia. Jag heter Nina Emerson och arbetar på Högskolan i Borås. Och jag har delat in den här föreläsningen i fyra stycken delar. Den första delen kommer att handla om utbildningens historia generellt sett. Den andra delen kommer att handla om folkskolan och hur vi går från folkskola till grundskola med fokus då på Sverige. Den tredje delen kommer att handla om fritidshemmets historia. Och den sista och fjärde delen, den kommer att handla om förskolans historia. Och i den här första delen, utbildningens historia, så kommer en bild ges av den västerländska utbildningen fram till modern tid och särskilt fokus då på Sverige. Och utbildning är ju en grundläggande del av vårt samhälle idag. Och rätt till utbildning finns också inskriven i FNs allmänna förklaring om de mänskliga rättigheterna. Ofta är det så att det offentliga utbildningssystemet ses som en lösning för en rad olika samhällsproblem, att utbildningen ska lösa problem som finns i samhället. Idag så har vi ju ett kunskapssamhälle och i ett sådant kunskapssamhälle så är ju utbildning någonting som ses som någonting som gör oss framgångsrika och konkurrenskraftiga gentemot andra länder. Och av just den anledningen så är ju utbildning också en väldigt viktig politisk fråga. Man kan ju fundera lite över varför utbildning har fått en så framträdande position i vårt samhälle och varför det svenska utbildningssystemet ser ut som det gör. Och för att förstå detta så är ju utbildningshistoria en viktig del. För det är ju så att varje förändring som har ju gjorts med utgångspunkt i en redan befintlig utbildningskultur. Vissa delar har levt kvar, andra har utvecklats och några har plockats bort. Och det är ju svårt att förstå dagens utbildningssystem utan att blicka bakåt och titta på tidigare utbildningsformer. Med tanke på utbildningens roll i dagens samhälle är ju då kunskap om utbildningssystemens utveckling viktig för alla som vill förstå hur samhället fungerar. För vissa, och då tänker jag på dig, så är ju denna kunskap extra viktig. För du som lärare som arbetar med utbildning, du behöver ju kunskap om varför vi har den utbildning som vi har idag. Och detta behov pekades särskilt ut i utredningen En hållbar lärarutbildning som föregick den här reformeringen av lärarutbildningen som vi har idag sedan 2011. Det står där att moment som handlar om skolans historia bör vara ett moment i de svenska lärarutbildningarna. Skolan som idé och praktik, det vill säga att låta barn lära i grupp i en gemensam lokal, har en lång, lång historia och går tillbaka ända till antiken och kanske ännu längre än så. Man vet att formella skolor har funnits redan i de tidiga högkulturerna i Mesopotamien, Egypten, Induskulturen, Grekland. Så man kan säga att skrivkonstens historia är skolans historia. När det gäller utbildningens historia i den västerländska kontexten så kan man skönja tre stycken utbildningskulturer. Den lärda utbildningen som bedrevs vid katedralskolor, trivialskolor och gymnasier. Och undervisningen som bedrevs inom de bredare befolkningslagren på 1600-1700-talet och privatundervisningen. I den här föreläsningen kommer vi inte
alls att behandla privatundervisning, utan vi kommer titta på ettan, den lärda utbildningen och undervisning inom de breda befolkningslagren. Ja, det var i antikens Grekland som utvecklades. Undervisningen här i Grekland kännetecknades av att den bara var för män, fria män, inte för kvinnor, inte för slavar och inte heller för utlänningar. Och det var inte heller en fråga om ett formellt utbildningssystem, utan utbildning skedde privat. När pojkarna blev lite äldre så började de på statliga gymnasien, så då gick vi från privat till statligt. Och gymnos, det betyder just naken. För någonting som var viktigt här i den här utbildningen, det var musik och gymnastik. Och den här gymnastiken, den skedde då genom olika kroppsövningar där männen var nakna. Idealet under den här tiden, det var en sund kropp i en sund själ. Och förutom i gymnastik då så undervisades det i musik och i grammatik. Och det var ju själen då, en sund kropp, en sund själ. Själen i musiken och kroppen i gymnastiken. Sokrates, Platon och Aristoteles har alla lämnat viktiga bidrag till utbildningshistorien. Sokrates, han fokuserar inte så mycket på föreläsningar som undervisningsmetod, utan han menar att eleverna genom samtal skulle nå kunskap om vad som var rätt och fel. Och de här sokratiska samtalen, de lever fortfarande kvar idag. Och han tänkte då att genom de här samtalen så skulle man nå självkännedom, vilket var målet för undervisning. Platon menade att undervisningen skulle anpassas för samhällets olika roller. Så han hade en mer samhällsanpassad undervisning. Medan Aristoteles framför allt la en viktig grund för naturvetenskap och medicin. Under århundradena efter Kristi födsel så erövrades Grekland av det expanderade romarriket. Och kulturellt sett så tog sig romarna till de ockuperade ländernas kultur. Så idéer från grekerna levde vidare, till exempel grekiskan. Men romarna har också bidragit till att utveckla utbildningsområdet. Bland annat så införde man en form av stadieindelning. Och den här stadieindelningen lever ju kvar idag. Vi har ju lågstadie, mellanstadie och högstadie. Under senantiken så växte tanken fram på en utbildning organiserad på de så kallade fria konsterna, artes liberales. Det vill säga akademiska studier avsedda att utveckla allmänna intellektuella förmågor i motsats då till yrkesskicklighet. Dessa sju fria konster som var ett slags lärdomsideal på den här tiden och är det fortfarande idag, kom att delas in i två block. Trivium och kvadrivium. Och den här trivium, det var mer grundläggande. Det handlar om grammatik, retorik och logik. Medan kvadrivium handlar om aritmetik, geometri, musik och astronomi. Under romartiden så kom kristendomen som en ny maktfaktor. Och tankar började spira här om det var staten eller om det var kyrkan som skulle ha makten eller om stat och kyrka skulle höra samman. Men under den här tiden så kom kyrkan att börja prägla utbildningen och undervisningen allt mer. Och när vi kommer fram till nästa epok, medeltiden, så blev det just kyrkan som kom att ta över ansvaret för utbildning från staten. Så i och med
att romarriket föll samman så försvann några av antikens och romarnas ideal. Men språket, det vill säga latin och grekiskan, kom att leva vidare. Kyrkan kom att växa sig allt starkare och kyrkan var ju nästan som ett eget slags rike och ett viktigt lärdomscentra under medeltiden. Och den här medeltida utbildningen kännetecknades av klosterskolor och katedralskolor. Klosterskola, det var en skolform som bedrevs vid de kristna klostren. Och syftet var ju att tillgodose de här kommande generationernas munkar och nunnor behovet av kunskap i både latin och teologi, alltså kunskap om Gud och Bibeln. Katedralskolorna, de fanns vid katedralerna i de större städerna. De kallades även domkyrkoskola eller stiftsskola. Och det var framförallt prästutbildning vid katedralskolorna. Men undervisningen under medeltiden kom ändå att följa den romerska och utbildning gavs därför i de sju fria konsterna, det vill säga trivium och quadrivium, men såklart också i Bibeln. Under medeltiden så växer universiteten fram. I Sverige så har vi det första universitetet 1477, Uppsala. Under den här tiden så finns det ju också ett behov av världslig utbildning för de här klosterskolorna och katedralskolorna, det handlar ju framförallt om prästutbildning. Men det fanns ju andra stånd i samhället, borgare och adel till exempel. Och de behövde ju en annan typ av utbildning. Till exempel så behövde ju borgerskapet kunskaper om att kunna läsa och skriva, om juridik och geografi och latin, som var det gängse språket inom handeln under den här tiden. Och adeln, de behövde ju en annan typ av utbildning. Och adelns utbildning stod i skarp kontrast mot borgerskapets. För adelns pojkar så handlade det framförallt om att fostra gossarna i de krigiska riddardygderna och i färdigheter som till exempel fäktning. Och här kan ni läsa då vad viktigt, vilka kunskaper och vilken social kompetens en adelsson skulle skaffa sig. Måste kunna behärska sin häst, vara väl förfaren i jakt och riddiga lekar, uppträda höviskt och belevat, kunna dansa, kunna spela musik, vara tapper i strid, lojal mot sin läsherre, beskyddande, rättskaffens och så vidare. I Sverige så var också de första skolorna just medeltida klosterskolor, så kallade latinskolor, som i första hand då var till för att utbilda präster. Och de bedrevs framförallt utav Dominikanerorden. De här klostren tog emot sina elever när de var 7 år. Och skolstart på dagen var klockan 5 på morgonen och så hade man 9 timmars skoldag. All undervisning här bedrevs på latin. Och efter ett par års undervisning fick man inte tala svenska i skolan utan endast latin. Och den som råkade tala svenska eller inte kunde sin läxa bestraffades med riset eller fälan som du kan se här på bilden till höger. Ett straffredskap som var gjort utav läder eller trä. Och här den andra bilden är ju latin då. Till en början så var det bara munkar och nunnor som studerade här vid de här klosterskolorna. Men sen kunde även rikare familjers, framförallt söner då, få undervisning vid klostren. Läroböcker var sällsynta under den här tiden. Så läxorna fick läras utantill. Eleverna kallades för djäknar under den här tiden. Och om de var fattiga så fick man gå runt och tigga för att få ihop pengar till sitt uppehälle. Vilket man gjorde då under loven. Och detta kallades för sockengång.
Man gick från gård till gård för att få bidrag. Nästa epok är ju renässansen, ungefär från 1300-talet till 1500-talet. Kallas ibland den nya tiden. Och under renässansen så blir det ett nyväckt intresse, alltså åter tillbaka till antikens ideal. Och till exempel så blev retorik återigen viktigt. Under den här tiden så var humanismen i centrum, alltså människan. Människan, med människa menar man ju mannen och för dem i samhällets övre skikt. Så människan kom att sättas i centrum och inte Gud som var fallet under medeltiden. En tanke växte fram om att en människa kunde bilda sig, förverkliga sig själv och styra sitt eget öde. Och detta innebär ju att en mer individualistisk människosyn växer fram och och att man börjar utmana auktoriteter som Gud och präst och påve. Men också den medeltida kyrkans världsbild och människosyn. En av de stora pedagogiska tänkarna vid den här tiden, det var Erasmus av Rotterdam. Han menade att utbildningens yttersta mål var vältalighet baserad på såväl kulturell bildning som dygd, praktisk klokhet, moral och gudsfruktan. Och han kom att förespråka en undervisningsmetod som handlade om att den skulle bygga på lust och tävlan och inte som på medeltiden tvång och aga att man slog. På 1500-talet så äger reformationen rum. Och en viktig sak som kommer här i slutet av 1400-talet, det är ju Johan Gutenbergs boktryckarkonst. Och det här var en otroligt revolutionerande uppfinning som bidrog till en medierevolution. Boktryckarkonsten gjorde ju det möjligt för information att spridas snabbare. Man kom också att få ett nytt förhållningssätt till textens auktoritet och överhuvudtaget till auktoriteter. Och den här tillgången till tryckta böcker, den ökar ju förutsättningen också för att sprida läs- och skrivkunnighet. Så boktryckarkonsten har fått en oerhört stor betydelse på flera samhällsområden. Och frågan är ju om reformationen hade varit möjlig utan boktryckarkonsten. På den högra bilden längst ner så kan ni ju se Martin Luther som är en av de här stora reformatorerna. Och man kan ju fundera om hans kritik av den katolska kyrkan hade fått samma kraft utan boktryckarkonsten och utan spridning av det här skrivna ordet. Och här kan ni se när han spikar upp de här 95 teserna. Vad bidrog då Luther och reformationen till? Jo, de bidrog ju till att Bibeln kom att översättas från latin till folkets språk, till danska, till svenska, till tyska. För protestantismen, alltså protest mot katolska kyrkan, innebar nämligen att den troende kunde ha en egen relation med Gud. Och för att kunna ha en egen relation med Gud så var man tvungen att kunna läsa ordet. Och då måste ju då Bibeln översättas. Och boktryckarkonsten då möjliggör då spridning av Bibeln och den lilla katekesen. Luther kom också att förespråka en allmän skolgång för alla. Och en mer religiöst orienterad undervisning. Och i Sverige så kom ju reformationen att påverka väldigt, väldigt mycket. Nya testamentet utkom i svensk översättning. Bibeln utkom på svenska 1541. Klosterskolorna försvann. Och under den här tiden så var det ju Gustav Vasa som var kung. Tillsammans med Olaus Petri som var den svenska lutherska kyrkans främsta reformator, så kom ju den protestantiska
kristendomen att forma och prägla den svenska skolan från och med nu. Det som var viktigt under den här tiden var ju att stat och kyrka förenas. Och kungen och inte påven fick överhuvud. Kyrkorna kom att bli nationella, den svenska lutherska kyrkan. Och utbildning under den här tiden kom också att bli en viktig fråga för den framväxande nationalstaten. Så att det börjar ju bildas stater i Europa. Så även statens inflytande på undervisning ökar. 1541 kyrkoordning innebar ju därför att undervisningen, främst kristendomskunskap, skulle ske på svenska, alltså folkets språk. Och undervisning kom nu att målet kom att vara att inte bara utbilda kyrkomän, präster, utan också att utbilda arbetskraft för den framväxande statsförvaltningen. För man insåg ett behov av att fler skulle kunna läsa, skriva, räkna, men också kunna tala latin. Men fortfarande var det ju ganska få som hade möjlighet att gå i skolan under den här tiden. Och i den mån barn fick ta del av undervisningen så var det ju i samband med den så kallade katekesundervisningen, som var den tidens, alltså 1500-talets, folkskola. På 1600-talet då går vi in i ett nytt skolsekel. Vetenskapsmän som Kepler, Galilei och Newton menade att de bästa resultaten kom genom att först studera verkligheten. Det vill säga att man går från empirin och sedan utifrån empirin gör generella antagande. Och detta kallas då för induktion. Vetenskapen fick alltså en liten annorlunda inriktning. Nya universitet etableras i Sverige, bland annat i Åbo och i Lund. Vi har två nya lägre skolformer i Sverige, katedralskolor i stiftsstäderna och provinsialskolor i andra städer. Och sedan 1649 års skolordning så kom man att dela in undervisningen i tre slags läroanstalter. Gymnasium, trivialskolor och barnskolor. Och de här trivialskolorna då, det var en undervisning för borgarnas barn. Vi hade ju fyra stånd, präster, bönder, adel och borgare. Och det var en typ av lärdomsskola, där man utbildade i tre ämnen, retorik, logik och grammatik. Och då vet ni ju att detta är trivium, det antika där. Antika lärdomsidealets grundläggande del. Sen hade vi ju gymnasium som är en helt ny skolform, ett slags högre läroverk. Det första gymnasiet inrättas 1623 av biskop Johannes Rubeckius i Västerås. De flesta elever i dessa skolor skulle bli präster. Man började vid 12 års ålder. Först gick man i 7 år i trivialskola och sen 5 år då i gymnasium. Och de största ämnena här var teologi, klassiska språk och matematik. Och sen 1971 så kallar vi detta för gymnasieskola. Och sen hade vi ju då barnskolan, en lägre nivå av trivialskola. Och den första barnskolan grundades i Sigtuna 1617. Och här var fokus på att lära sig läsa, skriva och räkna. Om vi tänker innehållsmässigt så kan vi se flera nyheter skönjas. John Amos Comenius, en av de mest betydelsefulla pedagogiska tänkarna under 1600-talet och har betytt en hel del för utvecklingen av undervisningen. Han brukar kallas för didaktikens fader,
och bidrog bland annat till stadieindelningen i svensk skola. Han har skrivit Didacta Magna, den stora undervisningsläran. Men hans kanske främsta bidrag var att han ansåg att utbildning är till för alla människor, alla samhällsmedlemmar, flickor, pojkar, fattiga såväl som rika. Under 1700-talet så inträffar eller sker upplysningstiden. Upplysningen kan kallas också för revolutionernas sekel. Och politiskt sett så präglas detta sekel utav revolutioner. Franska revolutionen, amerikanska revolutionen, industriella revolutionen och så vidare. Och frågan är om inte utvecklingen inom utbildningsområdet också var omstörtande. En tongivande person, det var Jean-Jacques Rousseau, som var en revolutionär inom pedagogiken. Och han gav ut en bok som heter Emile 1762. Och den här boken, Emile, den gav upphov till ett helt nytt sätt att se på barn och se på barndom. Han menar att barn och barndomen hade ett värde i sig själv. Och Rousseau, han menar att barn behöver näring för att kunna växa. Och han förespråkade en naturlig undervisning, en naturlig uppfostran där barn fick upptäcka världen. Och utan Rousseaus Emile så skulle inte du sitta här och inte jag här bakom mikrofonen. För då skulle förmodligen inte skola eller förskola ha funnits. Viktiga drivkrafter i undervisningen för Rousseau var att det skulle vara lustfyllt, att det skulle präglas utav frihet och kärlek, men även utav nyfikenhet. Och om att utforska världen och att undervisningens mål var att göra människan fri. Och det här var väldigt omvälvande idéer på den här tiden. Den svenska 1700-talsskolan, den byggde vidare på 1600-talets organisation. Det vill säga trivialskolor, gymnasier och barnskolor. Kyrkan hade fortfarande ganska mycket inflytande och präglade skolan. Lärarna var oftast prästutbildade. De klassiska språken var viktiga. Latin till exempel. Och eleverna i de offentliga skolorna var i hög grad söner till präster och rika bönder. Och undervisningen för adelns söner handlade framförallt om privatundervisning. Om vi tänker den lärda skolan inför 1800-talet så kan vi säga att under 1700-talet så sker enorma reformansträngningar för att göra om den svenska skolan eller svenska utbildningsväsendet. Men genomslagskraften var ganska liten. Så detta medförde ju då att den svenska skolan inför 1800-talet fortfarande präglades av idéer som går tillbaka till antiken. Till exempel när det gäller ämnen och undervisningsspråk. Och skolan var också bara en möjlighet för en mindre del utav befolkningen. Men under 1800-talet så sker en hel del samhällsförändringar. Och i viss mån så utvecklas också det svenska skolväsendet. Även om det finns ett stort arv från det klassiska arvet kvar. Och detta leder ju till en fråga om hur man förändrar en organisation, både när det gäller formen och innehållet. Och om vi sammanfattar då den här första delen i utbildningens historia, del 1a, om den lärda skolan, så kan vi säga att det handlar om i mångt och mycket om kultur och kunskaper som har förvaltats och traderats från antiken. Att det började i antiken
med utbildning för offentligt aktiva medborgare som sedan fördes vidare till romarriket. Och att dessa då utbildningstraditioner sedan förvaltades utav kyrkan under medeltiden. Och under reformationen så knöts utbildningen närmare de framväxande nationalstaterna. Men man fortsatte att tradera det antika arvet ända in på 1700- och 1800-talet. Och det lärda skola har framförallt varit för en liten grupp privilegierad och utvald grupp och mestadels då för pojkar och män. Ja, jag stoppar här. För nästa del kommer att handla om folkundervisning och läskunnighet. Och det blir en ny film. Ha det så bra så länge. Tack, hej!